Thank you.
sådana, ni har varit alldeles underbara. Vilken stad ni har. Wow, wow, vilken stad ni har. En applåd. Vilken stad ni har. Okej, följ med oss nu på gatan. Ni som står här, kom, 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 kom. Strunta i dem där. Nej, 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 kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Följ med oss, jag räknar till 10. Och så smyger vi in på gatan. Vi smyger, kom, kom, kom. Smyg in, smyg in, mitt i gatan. Kom, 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 kom. Kom nu, kom nu. Kom nu, kom, kom. Följ med oss nu, följ med oss. Ja, kom, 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 kom. Hjärtligt välkomna ska ni vara. Det här har varit Mosquito, DJ Erika, Thomas Gylling, Tropico Pop, Mosquito, you name it, you name it, you name it. Och nu går vi in på sporten. Och sporten, och ni är med, eller hur? Say what?